Plastpåseskatten. Denna omdebatterade, ständigt aktuella fråga och skatt. Ja, tyvärr är en kass miljöskatt. Det fanns inga skäl att tro innan den infördes att den skulle ha någon särskilt stor effekt på miljön om man tittar på den samlade miljöpåverkan. Det skifte som en punktskatt på just plastbärkassar skulle föra med sig faktiskt skulle ha direkt negativa effekter om man ser på den samlade miljöpåverkan. Skattepliktigheten avgörs av till vad påsen ska användas, inte hur den har tillverkats eller vilken typ av plast som har använts. Vi gick från någonstans omkring 100 plastpåsar per person och år till, jag tror att vi ligger under 20 nu någonstans. Så att absolut har den ju haft en effekt i förbrukning och därmed också minskat läckage. I Sverige har vi ganska länge tagit betalt för plastbärkassarna, vilket har gjort att man då har utvecklat bra påsar. För någonstans, allting får följdverkningar och ibland så är de kanske sämre eller lika dåliga som det problem som man från början försökte lösa. Och det tycker jag att man ska ha med sig.